Termokyl Västra i Ramsele utför service och nybyggnationer på kommersiella kyl- och frysanläggningar i till exempel butiker och storkök. Vi arbetar även med klimatkomfort på kontor samt säljer och monterar luftvärmepumpar. Med över 20 års branscherfarenhet hjälper vi både företag och villaägare. Vi ger en personlig service och håller en nära kontakt med dig som kund för att möta just dina behov. Välkommen att kontakta oss på Termokyl Västra.